Då var det dags igen. Men vart ska jag stå då? Där borta. Jag hade ingen ljud av det. Jag får gissningen. Vi gjorde bort det. Vad gulliga. Vatten är klar. Nej, jag måste gå och köpa tidningar. Har han gått? Ja! Men han kommer. Merry Christmas, baby. You sure did treat me nice. Ja, nu har vi klarat av vårat. Ha en riktigt skön helg nu. Merry Christmas, baby. Paradise.